Det är viktigt att det gäller protagonisten. Det är viktigt att du utsätter protagonisten. Det är viktigt att protagonistens känslor står i centrum. Det är viktigt att det är protagonisten som hotas. Men det är inte alltid så lätt i början av författarbanan. Det här ska vi utveckla i det här avsnittet. Så häng med! När man håller på med sin första roman, sina första texter så vill man gärna skydda protagonisten, alltså den som det handlar om. Och har man flera perspektivpersoner, flera karaktärer som är i centrum, så vill man skydda dem också. Varför vill man det? Jo, antagligen för att man blandar ihop, som författare, protagonistens liv med mitt liv. Jag vill ju inte hamna i faror, alltså vill jag inte att protagonisten heller ska göra det. Nej, hon ska inte döda den där personen. Nej, hon ska inte skada sig så svårt. Inte så att hon kommer på akuten. Nej, hon ska inte bli ovän med sin bästa vän. Jo, det kanske är precis det hon ska. Du kanske måste gå dit för att det ska bli intressant för läsaren. Det kanske är det som är det bästa för din roman. Och det finns ju många sätt att smita som författare. Och ett sätt är det här som vi har pratat om. Ett annat sätt är att det inte handlar om protagonisten. Det är protagonisten som är huvudrollsinnehavaren, som är huvudpersonen, som beskriver allt, som tänker allt. Men det är inte protagonisten som har problem, utan nej, det är kompisen som har problem, eller det är mamman som har problem. Och då blir det väldigt svårt att skriva en intressant berättelse. Jag ska inte säga att det är omöjligt, men det blir oftast problem. Och det här är vanligt i början när man skriver, att man gärna vill sätta protagonisten som betraktare eller referent. Problemet då är att läsaren också kommer se protagonisten, huvudpersonen som betraktare och har du flera perspektiv där alla betraktar någon annan så blir det väldigt svårt för läsaren att få fokus och läsaren kommer inte förstå vad hon ska investera sina känslor i. Vi läsare, vi läser ju romaner för att vi vill läsa om människor i kris. Annars så har vi vårt eget tråkiga liv. Nu ska du få göra en övning för att själv få testa det här. Och eh, har du inte prenumererat förresten så passa på att göra det så missar du inte nästa klipp heller. Se till att det handlar om protagonisten. Filip är protagonist, huvudperson. I en scen så blir Philips kompis utsatt för rasism. Hur kan du göra så att Filip hamnar i centrum för handlingen i den scenen istället för att bara vara åskådare? Det här jag pratat om, att protagonisten ska vara i centrum, att det ska gälla protagonisten det är protagonisten ska utsättas för fara. Det kan ju inte gälla i alla scener förstås. Ibland så kanske protagonisten måste vara betraktare eller referent. Men bara du har det här i minnet, att det är huvudsakligen protagonisten som ska vara utsatt. Lycka till med romanen!